Hallå. Det vet vad fan syskon jag säger. Hej alla haters and faders and lovers and mittemellos. Ska det vara rätt så ska det fan vara rätt. Idag ska jag göra en haul. Och tipsa er om en sjukt jävla bra app. Alltså seriöst. Och stanna kvar till slutet. För då ska jag presentera en liten tävling till er. Och ja. Klä på mitt ben. Jag har säkert redan hört talat om den appen. För att den är väldigt omtalad. Eller vad man ska säga. Den heter REVE. Och för er som inte vet vad det är då. Så är det en app. Som, alltså man kan... Man kan ungefär säga så här att det är typ en... Man kan säga att det är en affär som har massa olika affärer i sig. Förstår ni vad jag menar? Alltså till exempel du kan ligga i sängen och liksom shoppa via den appen. De har massa affärer typ som Big Book, din sko, Kubus, Flippa K, G-Star... G-Star menar jag. Ginnitra K, H&M, Hollister, alltså JC, Kappahl, Lindex. Alltså ja, de har jävligt mycket. De har massa mer också. Och märkesgrejer och alltså... Det som är så bra med den appen är att man kan shoppa via den. Så du kan ligga i din säng och klicka hem saker via en app från olika affärer. Och det du kan göra här också är att du kan kolla kläder då. Och sen kan du trycka på, jag tror det heter Revit, ja. Och då så kommer det komma upp på dina Revit-grejer. Eller så, saker du gillar eller typ så. Och då har du det sparat där, så kan du beställa det sen när du har tid eller pengar, eller om du kanske tar det just nu liksom. Och så har du det sparat där, så kan de som följer dig, för att man har ett account här, om jag inte sa det. Nej, det sa jag inte. Den informationen missade jag. Men alltså man skaffar ett account, så kan man följa folk där. Du kan följa folk som har en bra klädstil och sånt, så ser du vad de likar och vad de lägger upp och sånt där. Sen kan du också göra så här, att om du har någonting här hemma, vi tar till exempel den här prislappen. Det är en sån här scanner här. Och så sätter man den på prislappen här. Och så scannar man den. Och så kommer tröjan upp där. Då kan man liksom se storlek, vad det finns för färger. Och olika modeller och projektor. Alltså det finns jättemycket, så den appen är jättebra. Den är lite långt upp. Men nu var den för långt ner. Sen kan man också ladda upp bild på sina kläder. Och så kan man tagga kläderna som man har på sig, eller liknande kläder. Så kan de som följer dig se vad du har på dig och vad du har köpt det. Alltså det är skitkul, för att ni vet när folk lägger ut en bild på Instagram så har de skitsnya kläder. Så man bara, vad fan har de köpt den? Och så svarar de inte, man bara okej. Okay. Jag vet att jag själv är sån, så jag dömer ingen. Men så det är därför det är bra med den appen, för då kan man ju liksom säga vad man har köpt allting, så slipper alla frågor. Så blir det, alltså nej, det är skitbra. Jag tycker den appen är skitbra. Jag kommer använda den. Ja, men jag heter Tova Helgesson. Och ni kan följa mig där, så kan ni, om ni gillar min stil, så kan ni se vad jag lägger upp och sånt där. Och så kan jag likea lite fina grejer och sånt där. Så vet ni det. Och jag har också, nu jag ska visa en haul på det jag har köpt genom REVE. Och jag har likeat det där, så då kan ni se vad jag köpte. Och så vidare. Let's get into the haul. Jag börjar med det jag har på mig, så jag inte glömmer det. Jag har köpt den här tröjan då. Som ni kan se så är det typ nät här. Alltså jag gillar sådana tröjor med sådana här strick. Alltså det är typ så här. När jag ser någon tröja med sånt så är det bara så här. Jag måste ha den. Har jag inte den så tänker jag på den hela tiden. Och ni vet hur det är att tänka på någon man älskar. Så det är sånt. Och sen har den kavlat upp armar här som sitter fast. Och det är skitsnyggt. Lite flowy sådär. Den kostar. Ska kolla. Börjar som aldrig ta prislapparna på mina grejer. Förrän typ... En månad efter. Men var är prislappen? Kostar 130 kronor. Den här sort jag köpte genom REVE är den här tröjan. Det är typ som en liten magtröja. Så står det New York City och ser leopard. Nej, det är zebra. Nej, det är leopard ni ser. Och den är jättefin. Jag tycker sådana är skitsnygga. Tänk det här med typ ett par vita jeans. Alltså gud. Det är typ ett leopardsko. Nu har jag inte gjort på leopardsko, men det kan man fixa. Och den kostade... 80 spänn, så det är skitbra. Den fanns också jättemånga andra modeller som ni kan kolla på REVE-appen, för jag hade likat och sådär. Så fanns det jättemånga olika, vad heter det där, så tryck på den. Så det är skitbra. Nästa sak jag köpte är ett par byxor. Och här står det Parental Advice. Alltså jag vet inte, men jag har en sån tröja. Jag tror ni har sett den. Den är faktiskt också från H&M. Just det, det jag visar nu, det är från H&M.
Gud vad jag suger. Det står på benet här, parental advisory. Alltså jag kan inte uttala det, men det är ett sån skitkul text som jag älskar, som står på min, jag menar, en plansch där borta. Det är därför jag älskar den. Jag vet att det inte har någonting med han att göra, men ändå. Alltså de är jättesköna, de är lite stora alltså, men jag gillar när byxor är stora. Och de köpte jag på killavdelningen, om ni ville veta. Kostade 250 spänn. Så köpte jag faktiskt en jacka. Alltså jag vet att det är jättekonstigt, jag. Alltså för jag är sån här som använder, har jag en jacka så använder jag den så här 10 år tills jag köper en ny. Men alltså jag tänkte så här, en jeansjacka är fan alltid bra att ha. Så köpte den här på H&M. Och ja, det är en ljusblå jeansjacka. Jag har dratt upp armarna för jag tyckte det var skitsnyggt när de var uppdragna. Och den kostade 350 kronor. Och ja, kanske ska jag hålla så ni ser. Nej, men det är en vanlig jeansjacka. Jättefin, verkligen. Sista saken som jag köpte från H&M är den här. Ser jag inte själv. Det är typ som en klänning eller en jättestor tröja. Och så är det såna här som jag älskar. Och så står det 36. Och så är det typ prickar på 36 där. Och ni som har följt mig ganska länge, gjorde jag en wrestling count typ när jag började med YouTube. Och då så beställde jag en tröja. Som jag trodde skulle vara längre, men det var inte det. Som var ungefär likadan här. Men så nu hittade jag den här på H&M. Och jag bara, okej, jag måste ha den. För att jag ska rocka den här i sommar. Jag vet att det är en hoodie och så, men vad fan. Who cares? Med ett par svarta och vita knästrumpor. Alltså, how cute. Jag älskar den här verkligen. Alltså, det kostar 200 kronor. Sen så köpte jag faktiskt två jeans. Från Gise. Måste bara säga det. Alltså, Gise. Om ni ska köpa jeans, gå till Gise. Alltså jag går aldrig ut, så egentligen behöver jag inte jeans. Men när jag väl går ut och när jag vill ha jeans så har jag inga. För att då spräcker de i röven. Jag vet inte vad det är för fel på min röv. Men ska alltid spräcka dem mitt i röven. Man bara, why do you do so to me? What have I done to you? Detta är Crocker jeans. De är helt vanliga svarta jeans. Väldigt låg midja, men det är jättefint. Och... alltså svarta jeans är alltid bra att ha. Det är liksom, nu ska jag leka alla mode girls och bara, det är ett must have in the garderob. Så att, nej, men de är jag jättenöjd med, de passar perfekt. Och de kostar 400 spänn. Jävligt bra pris på ett par Crocker jeans. Och ja. Så köpte jag ett par i samma modell, fast i blåa. Och ja, det är också Crocker jeans och... ja, låg midja, fast de kostar 500 då. Men det är ändå bra pris för ett par Crocker jeans. Alltså Crocker är sånt jävla coolt märke. Eller alltså det låter så kul, bara Crocker. Okej. Okay. Jeans är alltid bra att ha, eftersom att jag alltid spräcker dem i röven. Så att vi kör på jeans. Sen köpte jag ett par jeansshorts på Gina. I'm the type of girl that brukar gå runt i mjukis om sommaren. Och I can tell you that's very, very... varmt. Jag kände, okej, nu ska jag ha ett par shorts. För att förra sommaren köpte jag inga shorts. Sommaren innan det köpte jag inga shorts. Alltså jag köper inte shorts för de är alltid slut när jag ska göra det. Så nu har jag äntligen införskaffat mig några. Och jag tror att de kommer passa perfect on me. Eller I hope so. Sluta prata engelska, det låter ju fan för jävligt. Men så de är skitsnygga, de ser ut så här där bak. De kostar 400 kronor. Om ni vill ha någon av dessa plaggen jag nu visat, så gå in på REVE. Ni måste skapa ett account. För här har jag lagt ut jeansen, jeansshorts. Alltså jag har lagt ut allting här. Så att det har kommit upp där så att ni kan köpa exakt likadant. Genom denna appen, eller så kan ni gå till en affär. Alltså det är så nice, ni kan bara ligga i er säng och softa. Och bara, åh fan, jag är så jävla sugen på ett par jeans. Så bara, åh fan, de Tova visar verkar fett nice. Så bara går ni in, beställer dem. Och de är där inom några dagar. Om ni vill följa mig, för jag kommer ju likea massa grejer jag köper eller som jag tycker är fina som jag vill köpa där, så heter jag Tova Helgesson. Så där kan ni följa mig, så kommer jag lägga upp massa fina kläder och lite sånt, för jag vet att det är jättemånga som gillar min klädstil och ut till tävlingen. Ni kan vinna 2500 kronor att handla en festoutfit för på REVE. Alltså, oh my god, 2500 kronor, alltså, oh my god. Plus, det kommer mer! Två biljetter till guldtuben. Alltså, oh my god!
Det ni ska göra för att vinna 2 biljetter till guldtuben och 2500 kronor att handla för på REVE är att ladda ner appen, skapa en profil och ladda upp era bästa festoutfits. Sen i posten så ska ni tagga REVE official. Jag skriver det här så ni vet hur det stavas eftersom att jag inte är bra på utarna. Och en puff bang bitch, woo! Så är ni med och tävlar om 2 biljetter till guldtuben och 2500 kronor att handla en festoutfit för på REVE! Woohoo! Jag skriver tävlingsreglerna där nere också så att ni kan komma ihåg dem. Så jag hoppas verkligen ni gillar den här videon och att ni gillar mina kläder. Och glöm inte att följa mig på REVE och glöm absolut inte delta i tävlingen för att det är sjukt bra. Och det är inte varje dag man kan vinna 2500 kronor och 2 biljetter till guldtuben. Där visste jag 4, jag menar 2. Let's go, jag hejar på er. Jag hejar på er. Det kan vara er lilla cheerleader som står och hejar på er på att ni ska vinna. Okej, nej men. Lycka till nu. Jag hoppas ni gillar den här videon så hörs vi nästa. Puss, hej mina söta små sötnusar. One, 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 one,